Donald Trump har vunnit presidentvalet 2024 och blir därmed återigen USA:s president. Med det kommer en oro över att europeisk och svensk export ska drabbas väldigt hårt av de höga tullar som Trump har utlovat. Det finns ingen anledning att det ska göra det gentemot Europa, utan det är ju egentligen Kina som han uppfattar som fienden, som man tycker att den som har så att säga inte levt upp till internationella avtal, som har stulit intellektuella rättigheter, inte betett sig som man förväntas och bete sig som ett utvecklat industriland. Och då är det väl tveksamt, om man finns ingen anledning att straffa Europa samtidigt egentligen. Tror du istället att handeln kan gynnas i Europa? Ser du något sånt scenario? Alltså Europa, det ser vi ju, alltså den gröna omställningen här, så Europa har ju det samma tankegångar här, att vi ska skydda oss mot kinesisk konkurrens för att bygga upp vår egen batteriindustri. Det finns säkert starka krafter i Tyskland för att skydda bilindustrin framförallt Tyskland, men överhuvudtaget på europeiska kontinenten, mot väldigt besvärlig kinesisk konkurrens. Så att vi går ju i den meningen i samma riktning.